Hejsan, mitt namn är Simona Bamelin. Jag jobbar som sälj- och partnerskapsansvarig på HiQ. Hur har det varit här idag då? Väldigt, väldigt roligt. Vi var här tidigt, 7 på morgonen. Väldigt mycket energi, väldigt mycket diskussioner ni ser runt omkring er. Väldigt bra talare och väldigt bra frågor. Så att mycket energi skulle jag vilja säga. Det är det som är morgonens, som ordet för hela morgonen. Så du är nöjd? Jag är nöjd. Vi kan alltid göra saker ännu bättre till nästa år. Så att nästa år blir ännu bättre konferens. Tack så jättemycket. Ja.